Alexander, hur är läget? Ja, det är mycket bra. Skönt att vara tillbaka faktiskt. Det var jättelänge sedan jag var här. Och kul att träffa alla gamla som man känner och Kenneth Gustafsson som har tagit hand om mig idag liksom, och visar runt igen och såna här saker. Så att, ja, det är skönt på något sätt att vara hemma. Kan du berätta lite om vad du jobbar med just nu? Ja, nu är jag på C-more och TV4 och jobbar mycket med Allsvenskan fram till VM börjar. Sen ska det bli mycket jobb med VM. Alla 22 sändningar vi har på TV4, så att det är mycket fotboll, så det är jävligt roligt alltså. Saknar du inte tränaryrket något? Nej, inte än faktiskt. Jag får jobba med så mycket bra människor och utvecklas på det här, och jag vill bli så bra jag kan i allt jag gör, så att nu är man på division 4 nivå som expert och där vill jag se hur bra jag kan bli liksom. Så att just nu känner jag att det här är toppen. Ett VM som väntar, hur känns det? Ja, det ska bli grymt kul. Jag har faktiskt dealat bort så jag slipper åka dit. Jag ska vara rädd att flyga i Ryssland. Så att jag ska vara i studion hela tiden och jag, Hasse Backe och Anna Brolin ska köra där och hela tiden. Så att det blir en upplevelse såklart. Står jag på Gaisgården. Vilka är dina bästa minnen härifrån? Ja, det är massor. Alltså, vi har stått och dragit historier nu, men vi hade jävligt rolig tid. Alltså, det var ju såklart, vi hade tuffa perioder. Vi hade också jättebra grejer, men mycket roliga spelare, många karaktärer och mycket historier alltså, så att jag kan rabbla upp hur mycket som helst alltså. När man träffar Kenneth så när man börjar dra historier och han drar sina från andra hållet, då märker man att vi hade jävligt roligt trupp alltså. Några spelare och ledare du fortfarande kontakt med idag? Kenneth är ju den framförallt som jag pratar mycket med. Jonas Lundén hörs av ibland, Dime också, Fredrik har vi skrivit några sms och sådär, men att så Mårtensson tog jag ju till Örebro, så att han har ju där, Per Eriksson såklart. Men annars är det med, ja, Mervan träffade jag igår senast och så vidare. Så att det är några hela tiden som man håller på med. Men Kenneth framförallt, och det är för att han är så en underbar människa. Och när jag slutade Guys så sa jag att jag hör av mig om ett halvår. Då ville jag få en utvärdering hur jag var och så. Och jag vet ju att han alltid var ärlig och så. Så att han berättade om mina brister och mina styrkor. Och sen har jag använt honom som ett bollplank sådär. Och sen har vi även pratat rätt mycket nu när han tränar. Vad man ska tänka på, hur man kan jobba och sådana här saker. Och han är ju otroligt smart kille, så han kommer bli en framtida Gais-tränare i A-laget, det är jag helt säker på. Hur bra koll har du på Gais 2018? Och jag har ganska bra koll faktiskt. Jag tittar ju på alla matcher jag kan, och i cupen såg det ju jättebra ut, och då visste jag att det kommer bli tufft, för att det är många som gjort bra cupspel och sen så har det bara rasat efter det. Så att det blir lätt att man blandar ihop det där att nu kommer det gå som på snöre, men det är inte så lätt. Och Superettan är ju otroligt svår serie där alla kan slå alla hela tiden så, men det var en viktig seger mot Öster, så kan man säga, för att nu tror jag att det kan vända igen och så kan det gå riktigt bra, för att de har ju bra spelare och bra ledare och sådär, så att det borde kunna vara där runt i alla fall topp 5, topp 6, och där kan ni stötta hur som helst. Nu ska vi säga, hälsa någonting till alla Gaisare, vad säger du då? Ja, då säger jag att ni har varit fantastiska hela tiden och jag har fått mycket stöd under alla år och så vidare. Jag hoppas kunna komma på någon match till Gamla Ullevi. När ni har match, jag har inte varit på någon match när Gais har varit så jag har förhoppningar att komma någon gång här den närmsta tiden och få morsa på er på riktigt så här, för att ni var fantastiska. Du är varmt välkommen och så tackar jag för intervjun. Tack så jättemycket.